Aslak här från MMA-nytt. Står här på Rumble of the Kings med segraren Jörgen Krutläget. Jo, det är bra, tack. Det är bra. Hade du förväntat dig att det skulle gå så här snabbt? Nej, jag hade förväntat mig 3 ronder. Och vi hamnade i clinchen och jag tänkte först kasta honom där. Men jag tänkte, jag låter han jobba, för jag såg att han musklade mycket. Och knäna på lår, de tog ingenting. Så jag tänkte, jag låter han ta slut sig själv lite grann. Så jag tänkte, jag avvaktade lite grann där. Ja. Du var väldigt avvaktande, varför? Jag var beredd på 3 ronder och planen var liksom, som Omar och jag gick igenom innan, att liksom första ronden bara sparka, hålla sig undan, och andra ronden när han började bli trött så skulle vi börja attackera lite grann. Så det var lite gameplanen också. Vad tyckte du om din egen prestation? Jag är nöjd faktiskt, jag är helt klart. Vad tyckte du om hans prestation? Alltså, när vi hamnade på marken så blev jag förvånad vad dålig han var på att behålla kontrollen på marken. Utan jag ställde mig bara och gjorde egentligen lite fel, men han hade ingen bra kontroll på marken. Och han hade ändå gått 20 matcher, så jag hade förväntat mig att han skulle ha bättre positioner med tanke på att han vägde ganska mycket mer. Och judokille också, man förväntar sig mer på marken. Ja, en judokille, bra judokille, gått 20 matcher och ganska tungt. Jag trodde han skulle ha bra positioner på marken, men han var lite långsam också. Vi har hört att du har varit i USA och haft en mini-training camp. Kan du berätta hur det har varit? Ja, när jag fick reda på att Ray Sleep hade hoppat av, så åkte jag 10 dagar till USA för att få lite den sparringen, lite hård sparring och sådär. Och det var jävligt bra. Vilka fick du köra med? Jag körde först på Team Quest, där Dan och de med. Sen åkte jag upp till Team Rain, och där var ju Overeem och Mark Munoz och dem. Så det var många bra tränare med. Så du körde med Dan Henderson innan Shogun-matchen, eller? Ja, han var precis sista träningen när jag kom ner. Så jag sparade faktiskt inte med honom den här gången, utan jag sparade med andra där. För att han hade bara någon sparring kvar innan han skulle åka iväg då, så att, men ja. Fick du chansen att köra med Mark Munoz också? Ja, jag körde med Mark Munoz. Hur var han? Gillade han som fan, både som fighter och som person. Han är jävligt trevlig alltså, han är grym. Vad tror du hans chanser mot Charlsson? Det blir en bra match, alltså. Det är så svårt att säga. Charlsson är grym också. Och Mark Munoz är en skönare person lite grann. Alltså, men som fighter så är det svårt att säga. Alltså. Båda är duktiga brottare. Mark Munoz slår dem lite hårdare och lite bättre stående, tror jag. UFC har kommit till Sverige. Ditt namn har nämnts några gånger. Vad säger du om det? Ja, det visste jag faktiskt inte. Men det är roligt. Vad tror du om dina chanser om att komma med i UFC i Sverige? Jag vet inte. Jag har inte gått så många matcher. Liksom. Det här var min femte match och vi får se, jag har ingen aning. Men du skulle tacka ja, eller? Det tror jag definitivt. Grattis, tack för intervjun. Tack så mycket, tack. Och vill du säga något till dina fans? Ja, jag vill tacka alla mina fans, alla mina sponsorer och alla som har hjälpt mig på vägen hit, framförallt Omar och Valdo och VBC, Mats Öderström och alla bubben på Bosa som har hjälpt mig med fysen. Tack. Om man vill följa dig någonstans, har du Twitter, Facebook? Nej, ja, Facebook då. Ingen Twitter? Nej, ingen Twitter. Grattis. Grattis, tack. Thank you.